too loudly, not too loud. Okay. If you want to touch gloves, cut them out. Go back to your corners. Fight. Show me, Eric. No! Fight, are you ready? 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 ごめんね、Så fort du får läget så drar du med det låset. Varsågod, på. Låt dem inte vila. Låt dem inte vila då. Låt dem slita för den positionen. Han ska känna att han sitter i en dålig position. C'est ça qu'il cherche, c'est ton bras. Laisse-en ton coude. Il nous vexe, attention, c'est ça qu'il veut. Allez, bouge-le. Bouge-le. Attention à ton bras. Fortsätt så, platta utan! Snyggt! Låt han inte ligga och snacka med sina coacher. Ska hela tiden så fundera på. Push! Snyggt! Push! Trappa den! Rösta!